Vintern och våren 2020 spred sig en virusepidemi över världen. Den blev snabbt en global pandemi. Den skapade också en väldigt djup ekonomisk kris. Att ekonomin svänger och går upp och ner är ju inget ovanligt. Det brukar den ju göra under vanliga konjunkturrörelser. Och ibland så har det hänt i världen att en epidemi har lett till en nedgång. Men den brukar vara ganska kort. Folk blir sjuka, några dör, några fabriker stannar upp. Men sen så småningom blir folk friska, kommer tillbaka till jobbet och hjulen börjar rulla igen. Så att det där vanliga formen på en nedgång som kommer från en epidemi, det brukar vara ett V. Där man studsar upp ganska snabbt igen. Men den här gången har det blivit mycket allvarligare. Och det beror på flera olika saker. För det första är världens ekonomier mycket mer hoptvinnade idag. Man handlar mer med varandra, man reser fram och tillbaka. Och det betyder att en epidemi som startar i ett land sprider sig väldigt snabbt till andra länder. Ja, i praktiken till hela jorden. För det andra så har staterna, regeringar, finansdepartement, riksbanker gripit in mycket hårdare mot den här pandemin än de brukar göra. Man stänger ner, man förbjuder människor att samlas i grupp, man sätter ibland hela städer och områden i karantän, man förbjuder människor att resa fram och tillbaka. Och de här sakerna tillsammans ger ju väldigt dramatiska ekonomiska effekter. Handeln stannar upp när fartygen inte längre kommer fram med halvfabrikat och råvaror. Hotell, restaurang, flygbolag får jätteproblem. Och det här slår väldigt snabbt. Därför att i den här typen av tjänstesektor så kan man inte lägga produktionen i lager och vänta på bättre tider. Utan man producerar en middag här och nu och den ska ätas här och nu. Restaurangerna kan ju inte fortsätta ha anställda och laga mat om de inte får några kunder. Inkomsterna, intäkterna i bolaget försvinner. Det är samma sak med hotellen och flygbolagen. De har ju sett efterfrågan bara falla. Rätt ner i källaren. Allt det här gör att arbetslösheten nu drar iväg väldigt i många länder. Och det skapar nya ekonomiska problem. Därför att när arbetslösheten ökar så minskar ju också inkomsten och köpkraften i ekonomin. Så att vi får liksom flera olika smällar som kommer på en gång. Det här leder naturligtvis till att den här nedgången, V-et, blir djupare. Och att botten på V-et blir mycket mer utdraget i takt med att fler människor blir arbetslösa och inkomsterna minskar i ekonomin. Vad händer då? Ja, då försöker myndigheter, centralbanker, finansdepartement motverka effekterna av den här krisen. Centralbankerna sänker räntorna så gott det går. De försöker se till att det finns likviditet, alltså betalningsmedel, pengar, så att företag kan betala sina räkningar. Finansdepartementen ger ökat stöd till företagen och till de anställda så att de anställda inte behöver bli arbetslösa utan kan stanna i företaget även om efterfrågan på företagets tjänster blir låg. På det här viset så håller man efterfrågan uppe under den tid som smittan fortsätter att spridas. Och förhoppningen är ju att man sen får igång hjulen ganska snabbt. Det här skapar ju debatt. Ska man stänga ner ekonomin? Skapa mer arbetslöshet? Olycka? Det finns de som tycker att man inte ska satsa så mycket på att bekämpa smittan. För de säger att det är bara äldre som dör. Det är inte riktigt sant, men ändå. Eller så säger de att de ekonomiska skadorna blir värre. Det där är väldigt svårt. Det här är ju ett etiskt problem. Här finns egentligen inget bra svar. Man kan försöka mäta liv i kronor och ören naturligtvis. För egen del så tror jag att det är väldigt svårt för en stat att inte göra allt som går att göra för att rädda liv. Frågan är, hur djup blir den här krisen då? Hur länge kan den pågå? Och där är det bara att konstatera att det vet ingen. Det här är ett väldigt nytt, väldigt osäkert läge som det är otroligt svårt att göra prognoser på. Jag har jobbat som ekonom och prognosmakare i flera årtionden, men jag har faktiskt ingen aning. Och det beror på att det är så många osäkerheter. Återigen, aldrig förut har en epidemi spritts så snabbt över världen. Aldrig förut har motåtgärderna blivit så starka och så snabba. Och det betyder att vi har så att säga ingenting att luta oss emot. Vi har ingen gammal statistik från tidigare epidemier som hjälper oss. Det är en helt ny situation. Det vi vet är att ekonomierna i världen under flera månader antagligen kommer att ha väldigt svåra problem.
Men det är väl rimligt att tro att smittan förr eller senare bedarrar. Den kan ju komma tillbaka i vågor. Men förr eller senare kommer vi ur det här. Och då är det viktigt att vi tillsammans biter ihop och att staterna då kommer med program som gör det möjligt att satsa ur krisen med nya investeringar, nya jobb. Där är vi ännu inte. Men låt oss hoppas att vägen dit inte blir allt för lång.